HVTV presenteras av Invid, Intersport, Work System och Jönköping University. En sån som Kristoffer Törngren skulle jag vilja ge en riktig upplevelse. Typ vad? Ja, men någonting. Liksom komma utanför dörren hemma. Inte sitta hemma och spela tv-spel den här dagen, utan kanske hitta på någonting. Nej, då hade jag gett en kexchoklad till Kristoffer Persson. Han älskar dem. Alltså, Oskarsund har ju aldrig druckit en flaska vin över 70 spänn, så att jag är nöjd med det. Jag skulle väl ge Jonsson kanske en hårspray då. Gnäll som att det är slut hela tiden, så jag skulle väl ge en årsförbrukning av hårspray. Robin Figren, nya benskydd. Han har pratat om nya benskydd nu ganska länge, och han är på Norpa på min också. Så i så fall får han ett par nya ishockeybenskydd. Så jag skulle vilja ge Isak en slow cooker så han kan börja laga lite mat där hemma. Something to Marty, and I give him a Swedish book so he can learn a little bit more Swedish, so he have to get better there. En ny mobil till Törnberg, jag sa att han var sprucken idag. Så Törnberg skulle få en ny mobiltelefon. Robin Figer kan få en käftsmäll med. Ha ha ha.